Det är ju... Det var inga här. Vart är alla? De har ju inte slutat skolan nu. Ja, men jag tror det börjar tre. Jo, det gör det. Ja, men då. De kommer vara här i fall. Ja. Där borta är Kjelle. Så. Nu ska vi gå in på parken. Välkommen ut, Love. Välkommen out. Tack så mycket. Tjo allihop. Välkomna till en ny vlogg. Vi är precis framme här vid hangaren nu. Och idag ska vi kolla när Jordan Clark, Lewis Williams, Richard Slinka och någon snubbe från Lucky kör. Så det kommer bli riktigt coolt. Vi ska ta ut vår grej här, men vi kommer tillbaka strax för Love dampar här. Kör. Nu kommer Love bror här. Yo. Då ser jag in nya hjulen. Kolla. Vad heter din nya sponsor? Infinity. Ska han följa dem? Har du en ny sponsor? Han är sponsor av B-leksaker och Toys R Us. Infinity, vad roligt. Jaha, vad tittar vi till här. Det är jul och grejer alltså. Tripping into hangaren. Vad är det för barn nu då? Va? Vad är det för barn nu då? Samma som förut. Är det nytt? Nej, du. Jag kör SES. Ja, SES. Jag kör SES nu för mitt bar snappa. SES är ju bäst. Det är nice, ja. Vi är SES-klubben. Nu ska vi gå in och vlogga här och kolla på alla proffs. Jordan Clark. Ja, öppna nu. Fan vad liten den är. Yo! Bryost, kör. Jag har snott din stång. Ost. Kör. Jag har snott din stång. Nej. Jo. Du får akta på det. Tja, Hasse. Tjena. Är det bra eller? Ja då. Han finner inte. Vad tycker du om Jordan Clark och de än så länge? Alltså, lite chill. Nästan upp på min nivå. Ja. Love, han ska droppa in. Love får se. Klarar du åka ner här? Med nya hjulen av. Om du hoppar över första, då är du fan kunglig alltså. Va? Hoppa över första försöket. Då blir jag stolt. Jag kan inte hoppa. Love har aldrig droppat ner här. Åh, vad gör det? Oh. Vad tycker vi om Love? Jävlar alltså, jag såg någon knappt. Han var målen där. Ja okej, okay, nu är vi här i hangaren. Vi håller på att köra lite här. Jag håller på att göra några nya bangers till min nya video. Så där kommer jag inte filma. Men ja, jag vet inte hur mycket jag kommer in att filma idag. För jag ska kolla in tävling alldeles strax. Och sen ska jag försöka filma några klipps till min video. Men jag ska försöka filma lite. Kanske be någon annan att filma. Men hoppas det går bra ändå. Men vi ses snart. Oh my god, man, he's just so elegant. Hej, Duncan! Helvete, vad fan är det på mig? Följ mig på Instagram, viking_gilberg_. Erik_Varling på Instagram. Felix_Bergvall_. Yeah. Gör en flare. Gör en flare. En gång till, jag filmar. Hello. You do a flare. I can't. You can only do double flares, you know. Yeah, do a double. No. I'll do a whip. Yeah. Ready? Oh damn! Oh, world champion. Damn, Daniel. Damn. World's first ass slide. The head knock. Sick banger, dude. Jag vill se en smällare. Oh! Swing whip. Då ska vi ha lite. Får man in i parken? Då får man gå på läktaren.
man var på i poolen där uppe. Så om alla utrymmer marken nu så skulle vi börja ha det. Show. Sen får du ha spiket. Ska jag spika showen också? Det är roligare. Då jag kan köra igång publiken. Loggar du? Snyggt för du gjorde det. Sätter ni på... Eller fixar du musiken? Kan ni sätta på... Kan ni sätta på lite musik till uppvisningen? Försäkring va? Nej, vad ska han göra? Han ska göra Fatman prompt typ över er. Okej, jag kör. Kolla namn. Vad gick det? Gå! Ja? Vad är du? Ha? Jag använder det med mig. Don't worry. Det här är gammal sista tricket då. Nej, vi kan ha en kram. Vad är det som har kram för mig? Ska jag få honom? Oh!
Okej. Se kvar. The machine. That way then. Adapt. Come on, guys. Thank you. Gratis headset. Han har gömt en korv. Nej. Fuck! Nära. Om man har ris. Tack. Ge mig. Kristian, vad får din autograf? Jag är så jävla hård. Jag ska inte träffa på varandra. Han är helt där. Kan jag borrow a pen? Nej. Man får ta en mening. Oh my gosh, bang! Yo! Nice. Louis, you have to learn to say bye on Swedish. What is it? Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Yeah. Hej då. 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 Okay, you have to learn a Swedish word before you go. Okay. Man säger fan, det betyder you say bye. It in Swedish is fan. Okay, can you repeat? Yeah. The word? Bye on English, in Swedish it is fan. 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 Yeah. Say it to all you meet. It means hello. Hello. So, bye. Bye. Så är det. Men här. Du, vänta, du får klippa allt där. Du kan inte ta med dig misslyckas. Oh!
första försöket. Bra. Nice to see you ride. Yeah, man. Good riding. Cheers, cheers. Yeah. Det här är min vlogg. Finna. Lova, kolla vad jag trodde. Är det Isaks kameror? Ja, säg något. Har du några kommentarer för idag? Hej. Då. Har du någon kommentar för idag? Nej, ingen kommentar. Vem var bäst av dem? Klar. Ja. Nu ska pandan köra. Hej, hej, kicka slay to win. Här då! Nu ska vi vlogga. Hej då! Han får drömma. Hej då. Här, följ min pappa på Instagram. Han har det. Jo, det har han. Ja. Isak! Jag har vloggat nu! Är min penna kvar? Vilken penna? Hej då! Kör då, killar! Hej då! Ja, då har vi haft en nice session här i hangaren. Vi har kollat på Jordan Clark och dem från när de var här och körde deras uppvisning och turné. Och det har varit grymt kul. De gjorde riktigt sjuka tricks. Alla är riktigt duktiga åkare. Men ja, nu måste vi tyvärr dra för skola imorgon. Så ja. Men vi ska åka till Fun Park nu. Ja. Tja! Hallå, vänta! Skål! Tja då! Ja, men vi ska avsluta vloggen nu och vi ska åka till Fun Park. Men jag kommer inte filma där för det typ börjar bli mörkt. Men så vi avslutar den här vloggen här. Så tack för att ni tittade och glöm inte att gilla, dela videon och prenumerera så syns vi. Tja! Rock!